I den här uppgiften har jag ritat en liten skiss på det som finns i boken. Jag har två stycken ampermeter. Jag har två, jag, den ena kallas A1 och den andra kallas för A2. Strömriktningen är markerad och den går från plus till minus och den är riktad här. Här är strömmen. Ehm, vad kan jag säga om utslaget på A2 när jag vet att A1 visar 0,50 Ampere? Och jag brukar alltid tänka mig strömmen som vatten som rinner i en å. Och har jag en viss mängd vatten här så har jag samma mängd vatten här och jag har samma mängd vatten här. Mängden vatten i ån förändras inte så länge inte någon del av vattnet avleds och likadant här. Jag har samma ström hela tiden så länge inte någon del av strömmen avleds. Så visar den här ampermetern 0,50 Ampere så måste den här också visa lika mycket. Så I2 är också 0,50 Ampere. Så svar. det är båda visar Lika mycket. Skulle de visa olika så är det något fel på någon av dem.